Det finns ingen väg tillbaka. Sverige blir aldrig som det varit. Europa är i förändring. Och Sverige behövs som en trygg plats för människor på flykt. Nu måste vi söka vägar framåt och hitta ett sätt för alla att leva tillsammans. Det är dags att inse att nya svenskar kommer att ta plats. Med kultur, språk och vanor. Och det är dags att se det som en positiv kraft. Att vara svensk måste få vara mer än hudfärg och födelse ut. Det måste få vara du, jag och alla tillsammans. Det är inte bara nya svenskar som ska integreras. Alla behöver integreras, även etablerade svenskar. Integration handlar om ömsesidighet. Låt oss skapa en framtid som bygger på lika delar realitet och framtidstro. Låt oss bygga ett land där vi sätter hat och rädsor åt sidan. Vi har alla det nya landet inom oss. I våra synsätt, tankar och handlingar. Det är dags att vi tillsammans formar ett land som är stolt, inkluderande och hållbart. Något nytt. Det nya landet.